jul! Nu är det äntligen dagen. Det är julafton. Är vi inte skit exalterade eller? Det ska bli jättekul idag, verkligen. Det känns inte så när man tittar ut. Man bara, no, it's the wrong day. Men det här är fakta. Men det ska bli jättetrevligt idag. Nu ska jag ta och sminka mig lite fint och sådär. Vi ska ändå ha det så här rätt laid back, alltså så här klädwise. Men jag går alltid all in ändå, så det är så här, det är lugnt. I år så har vi det mer juligt än vad vi någonsin haft. Och det är för att för några månader sedan så flyttade Mats tjej från Kina hit. Så då ville vi liksom bjuda på en svensk jul. Ja, men det är så här, för oss är det ändå inte liksom maten och julklappar som är det viktiga. Utan vi, för oss är det viktiga Jesu födelse som vi firar. Ja, så nu ska jag få vägen med idag. Nu så ska jag ta och sminka mig. Klockan är 10:45. Jag vaknade sent idag, men det är julafton, som jag bryr sig. Go, tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go, tell it on the... Sådär! Nu har jag sminkat klart mig. Alltså det blir jättefint. Och sen så har jag den här tröjan från Chiquelle. Och de här... Okej, kan jag stå på den här stolen? Den är inte stabil. De här byxorna från Chiquelle också. Så att den är ändå så här lite laid back, men ändå julig, så att säga. Jag ska även sätta på mig det här halsbandet, men det behöver jag hjälp med. My nails are too long. Ja, nu så ska jag få gå in. Se hur det går där borta. Hallå, hallå! Hej! Hallå, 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 hallå! Här var det då allt julmusik. Hur går det här då? Jag har gjort ordning julskinkan. Lagt upp den på ett fat. Yeah. Korv och sylta. Jag har gjort revbensspjäll. Glögg. So Christmassy. Ja. Vardagsrummet här. Bordet. Alltså vi har så mycket julgodis. Och vi har ännu mer. Det här är ju från min julgodisvideo. Så här är lite paket och så. Killarna. Och Mats tjej kommer klockan 1. Och då ska vi ha en julmiddag. Nej, jullunch heter det. Så ska vi äta gott. Jag ska filma lite till min storytime som jag har pratat en del om ni hänger med. Jag kan inte lägga upp den för att jag fortfarande håller på att filma till det. Det är liksom inte över, så att säga, det som sker har skett. Och jag kan inte, jag kan inte förklara eftersom att då avslöjar jag vad det är. Men det är lite crazy här. Ja, så att jag ska filma lite bara. Så hörs vi lite senare. Jag är godismaster, as always. Just pour it all in. Fun fact: pappa envisar sig alltid att ha sina typ såna här gamla typ träfat och skålar, alltså varje år. Och samma sak den här. Den här envisar han sig alltid att ha massa typ nötter i. Där är du. Mm. Alltid de här. Mm. Vi har ischoklad, polkagrisar, nötter och sånt. Vi har syrliga karameller, lite blandat med koler och after eight. Oj, vi har skumtomtar och sånt. Och sen så allt sånt här. Kan du ligga? Ligg. Ja. Sitt. Vad så? Åh, vad söt. Vilken söt! Jag lägger på din tång. Åh, oh, vad gott. No. Nu har alla kommit här. Ja. Mats, du måste visa din charmiga... Ja. Hallå, är det? Alltså, kära någon. Hade du den förra året, eller är det ny? Nej, jag hade den förra året. Ja. Kära någon. Vad sjutton har ni gjort? Det är en grej. Det är fint. Mm. Okej. Är det någon som vill ha glögg? Emil, vill du ha en mindre eller större koppen? En mindre. Alltså det här är ju typ det juligaste året någonsin i Jonsson-historien här. Alltså, tidigare år vi har typ käkat hamburgare och pizza och sånt. Och Varma mack. Alltid tack vare Svan, nu får vi en riktig jul. Ja, tack Svan. Jag sitter ju här. Ja, jag pratar alltså skåpack, jag vet.
vet jag inte, jag har inte köpt någon i år. Va? Du skojar med mig? Nej, men vi sa ju att du skulle köpa i år. Nej. I och med att jag inte glömmer. Så sa vi ju inte idag. Snart, snart måste jag köpa för att jag alltid glömmer. Ja, men nu har jag glömt det. Visst var det Svensson, Svensson. Då stod en herrens ängel framför dem. Och Herrens härlighet lyste omkring dem och de blev mycket rädda. Men ängeln sa, var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje för hela folket. Idag har den frälsade fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Nu har vi ätit jullunch. Väldigt festligt. Och nu så har vi, eller vi ska slå oss ner här i soffan för att vi ska kolla på Karanka, som vi ska ta fram nu på skärmen. Och alltså kolla på det här. Hur mycket paket? Nu har det blivit dags för Kalle Anka och hans vänner att önska oss alla en riktigt god jul. Den är väl julig. Den var min mamma. Där är ju. Han tyckte fortfarande bäst om att sitta under sin korklek. Nej, men vad är min lille vän? Jag sitter ju här. Jag talar om Skåne Akvarit. Ja, det har inte jag någon aning om. Det har inte jag köpt någon i år. Jag hoppas att du skämtar med mig nu. Ja, men vi sa ju det. Att du skulle köpa i år eftersom jag alltid glömmer. Så sa vi inte. Jag sa att snart måste jag köpa. I och med att du alltid glömmer, så sa jag. Ja, men nu har jag glömt i alla fall. Med den här blir du en lugnen. För det är en ganska bra grytrapp. I våra släkt så är det alltid så... Sara, vi skiter i hur ni gör era jävla släkt. Som ni vet, om ni såg min testar julgodis-video så var det massa med typ whisky och sånt i sådär konstiga choklader. Så nu ska man testa den här. Ja, jag fick en. Jag har tjuvtittat på videon så jag har någonting, en haklapp. Ja, men det är jättegod. Jag tror det är godare om att du biter dem, häller ut och så äter man resten så här. Det är jättegodare. Men då funkar han. Well, I'm all for Christmas. All the happy smiles and the wishes. And I want it all, from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. Nu har vi spelat klart och Emil vann. Och sen så kom Mats och Svan på andra plats. Woohoo! Och sen kom jag, Ida. Och sen sist Daniel. Och idag. Nu är klockan 11:15. Mina bröder och Mats tjej har åkt till sig. Jag har tagit av mig mitt smink, hoppat in i mina myskläder och sitter nu här. Det har verkligen varit en jätterolig dag. Det har varit så himla mysigt och trevligt. Så det har verkligen varit extremt juligt. Det är nog det juligaste vi har haft ever. Så att jag har ju fått ta emot julklappar och jag har gett julklappar till familjen och sådär. Nu är det då dags för mig att ge min julklapp till er. Och det är ju då att jag ska avslöja vad det är jag sysslat med liksom under hela hösten. Ni som följer mig på Snapchat har ju verkligen följt det och liksom
Att jag berättat att jag håller på med projektet och att jag varit lite upprörd, att det varit lite jobbigt, att jag varit lite ledsen. Så det är ju klart att det är jobbigt, men jag vet att det kommer bli en, alltså en väldigt bra outcome av det hela. Det är väl det jag hoppas på. Så att både liksom, det är klart att det kan vara jobbigt ibland, men jag har varit så himla taggad på att berätta och jag har verkligen jobbat hårt och det är många inblandade liksom så här, som har jobbat hårt och så här och så där. Det har varit mycket spekulationer sen när jag har pratat om att jag jobbar med ett projekt. Vissa har haft fel, många har haft rätt. För vissa lär det väl inte komma som någon chock, för att många har rätt i det hela. Det är inte så konstigt. Så att mitt hemliga projekt jag har jobbat med under hela hösten och ska fortsätta göra en tid framöver, det är att jag håller på med en bok om ett sånt otroligt viktigt ämne. Jag blev berörd. Oh. Ett väldigt viktigt ämne som jag har mycket erfarenhet om och som jag har behövt, ja, men så stå mig varmt om hjärtat så att säga. Och det är ju då mobbning och utanförskap. Och det är någonting jag har pratat extremt mycket om på mina sociala medier. Jag har skrivit mycket genom åren på bloggen och jag har delat med mig av lite av erfarenheterna jag har. Och varit aktivt engagerad och liksom pratat om det. Eftersom att jag själv har blivit väldigt dåligt behandlad. När jag fick liksom erbjudandet att göra den här boken så var jag väldigt tveksam först, för jag var lite rädd och skraj, för att vissa delar av vad jag varit med om har jag inte pratat med någon om. Men när arbetet liksom satt igång så blev jag liksom så mycket gladare och jag har börjat må extremt mycket bättre efter allt som hänt. Så att i den här boken kommer jag dela med mig av min historia om mobbning och utanförskap. Dela med mig om vad jag har varit med om. Men också fakta och liksom input från betydelsefulla organisationer. Men i dagsläget är det för tidigt att berätta när boken släpps, eftersom att det är fortfarande en bit av arbetet kvar. Vi har gjort det mesta, men det är ändå en del kvar. Men jag kommer liksom hålla er uppdaterade och liksom berätta hur det går och liksom vad som händer näst och så vidare. Vad konstigt att jag nu säger liksom boken. För jag har tidigare bara liksom sagt projekt. Nu säger jag bok. Ah, det är så weird. Så att det här är alltså det jag har hållit på med under hela hösten och kommer göra som sagt en liten tid framöver. Så att jag hoppas verkligen att det känns bra för er, att ni ser fram emot det här. Och såklart det är så att det var ju många som hade rätt. Det var ju typ majoriteten när de har sagt liksom, ja, vad de tror. Så var det just en bok. Och det är inte så konstigt, för att det är många profiler som gör böcker nu för tiden, vilket är jätteroligt. Och att jag har fått chansen att också göra en bok är otroligt, otroligt roligt. Och också så himla viktigt, för det här ämnet, alltså mobbning och utanförskap, det är så viktigt, det måste pratas om mer. Det är så stor skillnad på hur mobbning är idag jämfört med tidigare. Det känns väl härligt liksom att nästa steg, för jag har ju som sagt pratat mycket om mobbning tidigare och delat med mig lite, eller med mig av lite av vad som har hänt. Men det är så skönt liksom att nu liksom, det här är som inte avslut, för det jag kommer ju prata om mobbning mer efter. Men alltså såhär, att det liksom kommit fram till det här, att jag får göra en bok om det hela, det känns verkligen extremt roligt. Och jag hoppas verkligen att ni ser fram emot att läsa den, att ni kommer tycka den är intressant och viktig. För den, det är ju ett väldigt viktigt ämne som sagt. Jag vill bara att ni ska förstå att det är ett väldigt stort arbete bakom. Det går liksom inte så här. Det har varit väldigt känslosamt för mig, men också väldigt härligt, befriande. Och jag hoppas verkligen att ni är glada över en julklapp. Jag hoppas verkligen att ni har haft en trevlig dag och ja, god jul på er. Ni får jättegärna ta och kolla min senaste video. Ni kan ta och prenumerera. Ja, jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni ha det så jättebra. Så hörs vi. Hejdå!